Vi frågade Lynn om han var beredd att göra ett test för oss. Han svarade: Oh, no. Frågan är varför? Tja, var Johan här som gör filmen om Paranormal. Ja, tjena. Tja. Hur är läget? Ja, det är bra, tack. Så vi tänkte fråga dig om du ville göra ett test för oss. Vad du tänkte göra med resultatet då? Ja, ta med i filmen, förstås. Tänkte du om det är dåligt då? Ja, visst. Alltså, du kan ju misslyckas. Men det handlar lite om du tror på dig själv eller inte. Hur vågar du? Jo, men jag skulle vilja kunna testa. Det är väl dags att göra det nu. Jag har ju sagt nej ganska många gånger, så att... Jo, visst, vi kan pröva och se hur det går. Kul. Men du, hur ska vi lägga upp det då? Om vi kör då, så då gör man så här att man... Du väljer ett foto, vilket som helst, som du hittar. Du ska ha ett foto på, som föreställer någonting väldigt tydligt, som finns i verkligheten. Vi stoppar scrollningen någonstans bara, och sen pekar vi på skärmen utan egentligen titta. Då blir det slumpmässigt. Bara stanna där. Ta den. Okej, där har vi det. Ja, precis vad som helst. Sen så skriver du en slumpmässig kod på fotot någonstans i ett hörn. Stoppar fotot i ett kuvert, klistrar igen det och sen skriver du samma kod igen en gång till på utsidan av kuvertet. Okej, och sen bara, så ska vi skicka koden på något sätt till dig sen? Ja, du bara mejlar koden. Och sen då kan du på något helt osannolikt sätt få fram vad bilden föreställer trots att du aldrig har... Mm. Det kan bli bra, men jag kan ändå missa. Jag tror att väldigt många människor som tror på övernaturliga paranormala fenomen, de tror på det för att de vill tro på det. Inte för att det finns goda skäl att tro på det. Och det är inte särskilt hederligt, skulle jag vilja säga. Några veckor efter att Torbjörn fått koderna kom svaret. Bilden hade alltså legat försluten i ett kuvert 50 mil ifrån honom. Allt han fick var en slumpmässig kod som bara ska ge målet en unik identitet. Men vad fick han då fram? Naturligt. Objektet är en levande livsform. Djurlukt, hårigt, framträdande färg. Rött stämmer ju då inte. Framträdande karaktär på målobjekt. Ögon, stirrande. Emotioner. Tät känsla, varmt laddat, ansträngt, undertryckt stämning. Och det är det ju. Framträdande objekt. Kniv, något avkapat, kontrollerat, inväntande, definitivt. Någon gör något emot någon annans vilja. Det kan man ju definitivt säga. Människa mot djur. Och där har vi också i bilden. Vi hade kunnat välja ett gem eller ett kylskåp. Ja, eller en lastbil, eller en unge, eller en blomma, eller frukter. Eller... Det finns ju ganska många bilder man kan välja som inte hade funkat på din beskrivning. Nu valde vi den här. Så lite konstigt kan ju till och med jag tycka att det är faktiskt. Okej. Jag förstår när jag ser bilden varför upplevelsen var som den var. Men jag har inte sett det här. Jag har känt mera. Jag tycker att det känns som en träff. Spontant. Men... Fast samtidigt, alltså en... 90% av bilden består ju av vatten. Det har du ju inte sett. Jag vill låta det vara osagt varför vi inte fick in vattnet. Jag tror inte att vi fick in. Men här står det ju, du har ju alltså fått in intryck av emotioner, av tät känsla. Det är varmt, laddat, ansträngt och det är en undertryckt stämning. Och det är tyst men inte fridfullt. Och det är självklart. Mm. För mig är det när jag ser den här bilden. Jag kan hålla med om det. Det är i och för sig några grejer som inte stämmer. Men essensen i det du skriver, alltså att det är människa mot djur eller djur mot människa då, och att det är tryckt stämning och inväntande, det är ganska starka grejer som tror jag får ganska många människor att undra hur du gör. Trolleri, trolleri. Jag tror helt enkelt att vi tycker oss se att det här stämmer in på bilden har mer att göra med vår hjärnas förmåga att se mönster där det liksom inte finns några mönster. Vi har en väldigt, vår hjärna har en stark förmåga att upptäcka orsakssamband och mönster i helt slumpmässiga
skeenden. Och jag tror att det är det som kommer till uttryck här. Vi tycker att se de här sambanden, men de finns inte. Ja, man måste ju vrida och vända på det för att det inte ska funka om man har den världsåskådningen. Men alltså sannolikheten att man från urvalet av ett oändligt antal bilder ska lyckas gissa att det föreställer människa mot djur, den är ganska liten, va? Eller? Ja, det är sant. Det var väl det mest imponerande, kan jag tycka, där det där med människa mot djur. Men en del saker som till exempel rött... Ja, det tycker vi ju faktiskt stämmer lite grann, för att vi tänker oss en stund in i framtiden då liksom vattnet kommer rödfärgas. Men vi hade ju tyckt att det hade stämt lika bra om han hade sagt blått eller grönt, för att vattnet är ju liksom blågrönt. Är påståendena tillräckligt abstrakta, och är bilden av en sån karaktär att man kan tolka in mycket i den, att det finns en framtid, att det finns ett förflutet som är implicerat av bilden till exempel, då kan man få de flesta abstrakta påståenden att stämma. Om målbilden egentligen hade varit ett äpple, hade då resultatet som vi lämnade in, hade det då också varit lika korrekt? Det är ju inte troligt. Nej, jag tror inte han har någon förmåga. Det finns ju, i så fall är han ju naturligtvis välkommen att visa den strikt vetenskapligt. Min uppgift är inte att hålla på att bevisa någonting, utan mera visa att forskningen finns och att man kan ta del av den. Men vi kan också välja i Sverige att leva i en liten skogkartong där vi inte vet så mycket om vad som händer i resten av världen.